här har jag beställt en liten mystery bag från Normal. Jag har lagt ut en liten sån här kortis, shorts, på när jag tittar lite i den. En sak i alla fall. Men jag tänkte att jag vill visa hela. Så jag har redan tjurkikat, men alla grejerna finns i den här lådan. Och det kom ju... Ja, det kom i den här påsen. Och den kostar 62 kronor. Och jag beställde den på deras hemsida. Och frakten gick på 68. Men ändå 100, vad blir det, 30 kronor sammanlagt då. Så får vi se om ni tycker det är värt det. Ja, då ska jag öppna lilla den här. Och ja, mystery bag påsar hittar ni ju på Normal. Eller normal.se. Och ja, jag kan presentera mig själv. Camilla heter jag och gör lite skönhetsrelaterade videos här på min kanal. Jag älskar skönhet och smink och sånt här och testa och prova och lära mig nya saker och vill plugga till makeupartist. Då öppnar vi. Jag kan ju ta upp den här grejen som jag visar i lilla kortvideon här först och främst då. Här. Alltså det är en stor shoppingpåse teddy i teddymaterial liksom. Och så står det Kungsbacka. Och så är det ja, sånt här prasseltyg inuti. Men det var ingen hit för mig. Jag tyckte den var hemsk. Men det gör det. Alla har olika smak, men den föll inte mig i smaken i alla fall. Så det var en grej. Och man får tänka, 62 kronor kostar påsen. Nästa lilla sak är ett par strumpor. Julstrumpor. Jag får väl ha dem till nästa jul då. Eller hur? Det var två saker. Ja, och så den här då. Det är nå, vad heter det? Impregnering till skorna, antar jag. Och det var egentligen bra nu när det börjar på bli slaskigt ute. Så det var tre. Och så kan jag ta... Fick ett litet nagellack från OPI. Och alltså bara det här nagellacket kostar väl 100 kronor. Så nu är vi liksom över påsen på sig. Eller vad den kostar i alla fall. Så nu är det bara 30 kronor och det börjar de där kosta. Så vi har kommit över påsens inköpsvärde. Ja. OPI, det var en ganska fin färg ändå. Kanske ska prova den nästa gång. Jag måste fixa mina. Så det var fjärde produkten. Och jaha, en alltså det, ja, det står ju inga märken på vissa saker, men det är en badbomb i mango ska den luta. Kommer min dotter älska det, för jag badar aldrig. Jag tycker inte om att bada i badkar, i bubbelpool och sånt här och swimmingpool, men inte i badkar. För det, jag vet inte, jag kan inte ligga kvar länge. Och det var fem. Och en liten mask. Och det, jag har ju min lilla spa-söndag med mask varje söndag, om jag orkar då, om jag orkar vara vaken. Men så säger jag absolut inte nej. Jag har behov av såna. Sex produkter var det. Eller sjätte produkten. Då är ju många. Nu är det två kvar. Ja, och så en... Vad heter det? Body mist. Med mandarin och neroli. Ja, jag ska prova sen. Jag har redan parfym på mig så.
Jag får prova sen. Men en bordemist. Sista lilla grejen då. En ansiktspalett. Ja, sunkist. En face trio med blush, highlighter och bronzer. Ja. Kanske ska testa den. I en video någon gång framöver. Ja, det var alltså det, 8 produkter i påsen. Eller 8 grejer i mystery baggen. Jag tyckte det var en kul påse. Jag köpte förut och då fanns det 2 olika. Och det var typ av handsprit i dem. Men den här var ju lite roligare. Dock, ja, väskan och impregnering. Och strumporna hade ju inte jag velat ha. Men det var skönhetsgrejer som passade mig lite bättre. I alla fall. Vad tycker ni? Tycker ni det är värt pris här? Plus frakten då. 68 för frakt och påsen 62. Och fick alla de här 8 grejerna. Var det värt det? Kommentera nedan. Och ni får jättegärna tipsa mig. Om ni vill att jag ska öppna någon slags mystery bag eller sådär. Jag tycker det är skitkul. Jag blir som ett barn på julafton. Men ja, det var lilla mystery bagen från Normal. Så hoppas jag att ni tyckte om videon. Glöm inte att prenumerera. Så ses vi nästa. Hejdå!